Konkurrensens betydelse för prisbildningen i en marknadsekonomi tänkte jag ta upp i den här videon med hjälp av exemplet Nokia. Smarta telefoner med snabb internetuppkoppling, detta är vad de flesta telefonköpare idag vill ha. Så här såg Nokias första mobiltelefon ut, Mobira Cityman. Den vägde 800 gram och den kostade 24 000 finska mark. Alltså ungefär 4 000 euro. Tyvärr fanns det inget internet att koppla upp sig till, så ingen nätuppkoppling och det gick heller inte att skicka textmeddelanden med den här telefonen. Det du kunde göra var att ringa. Textmeddelanden och internet i telefonen blir möjliga först på 90-talet. Söker jag efter en mobiltelefon för 4 000 euro så hittar jag ingen. Detta är alldeles för mycket för en mobiltelefon och alla mobiltelefoner idag ligger långt under 1000 euro. Också på 80-talet var 24 000 mark oerhört mycket pengar. Det betydde förstås att det var bara en ytterst liten del av finländarna som hade råd att köpa telefonerna. Det betydde att efterfrågan var liten. Idag hittar du en Nokia för 128 euro och den här Nokian väger bara 124 gram jämfört med Mobira Cityman som vägde 800 gram. Förändringen är alltså markant och orsaken till att priserna sjunkit så här drastiskt sedan 80-talet är förstås konkurrensen. Några få företag tillverkade mobiltelefoner under 80-talet. Idag finns det många fler företag som konkurrerar sinsemellan om kunderna. Det här betyder att utbudet har ökat och enligt marknadsekonomins principer så borde priset sjunka och det har det ju sannoliken gjort. Konkurrensen har lett till att mobiltelefonerna blivit bättre, mer mångsidiga och att produktionen av dem har effektiverats maximalt. En del av produktionen flyttas ofta till länder där lönerna är låga. Allt detta för att sänka priserna. Om vi var villiga att betala 4 000 euro för våra mobiltelefoner så kanske produktionen skulle stanna i Finland.